Det växte ju fram på något sätt alternativ då till kapitalistiskt, det rena privata ägandet av produktionsmedel och fabriker och så, som då har växt fram. Och en sån där tydlig linje var ju, man kan säga, den socialistiska rörelsen på 1800-talet och långt förstås in i vårt 1900-talet också, var ju, hade som huvudlinjen då att det var att demokratisk ekonomi var en ekonomi som var styrd via det offentliga eller via staten. Där staten ägde eller åtminstone på olika sätt förfogade över eller dominerade, kunde bestämma över den stora delen av näringslivet och på det sättet fördela resurser och liksom på olika sätt. Så att det här med statligt eller offentligt ägande har varit, det är ju en sån här definition som växer fram. Sen har vi ju en annan mer, kan vi säga, mer, ja, det kommer också fram ungefär samtidigt senare, kanske runt 1900 sådär. Någon sorts som man brukar förknippa med syndikalism eller syndikalistisk facklig organisering och så. Och som har gjort med tanken att man borde ha att man, industrier och maskiner och allting borde ju ägas av de som jobbar där. Och det vill säga av arbetarna, löntagarna själva, så en arbetarstyrd ekonomi. Med alltså som sagt oberoende företag som då ägs av arbetarna själva. Och så att det är då en annan variant på det här med ekonomisk demokrati. Sen har det också dykt upp under senare tid, kan man väl säga, det här med att man skulle kunna använda, att man kan använda, så att säga, inte att man ska ha enskilda arbetare på ett enskilt företag äger, utan större kollektiv av arbetare äger produktionsmedel och fabriker och så. Och då ett sånt där berömt förslag som har lagts fram under de sista halvseklet har ju varit med de svenska löntagarfonderna till exempel. Och senare efter det så kom ju frågan också upp om man kunde använda pensionsfonder, löntagarnas pensionsmedel, för att på olika sätt skaffa sig ägarinflytande över företagsamhet och över företag och arbetsplatser. Så att det är väl de tre varianter som i första hand har diskuterats under de sista 100 åren. Så där.